Jag heter Hillevi Väring och jag står här idag med min nya roman som heter Tillbaka till Hammarkullen. För 9 år sedan, det är faktiskt så länge sedan, så skrev jag min första roman som jag gav ut på det här förlaget. Den heter Bosättarna och den finns fortfarande på biblioteken. Den handlar om ett fiktivt kommunalt experiment. Jag tänkte mig att kommunfullmäktige bestämmer sig för att betala riktiga svenskar för att flytta ut i Hammarkullen under 1 år. Så att de stackars flyktingarna ska få träffa några svenskar. Många trodde att det inte var en roman. De trodde alltså att det här var något som kommunfullmäktige i Göteborg hade ställt till med. Och det säger ju en del om både det ena och det andra, säger jag som är lokalpolitiker. Den här boken hände sig därför att de här 3 av de här personerna som är med i den första boken, Orvar, Katarina och Georg, råkar av en slump hitta en gammal Göteborgspost uppe på en värmländsk vårdcentral. Och där står att folk skjuter på varandra i Hammarkullen. De blir väldigt upprörda. Och de bestämde sig att de skulle åka tillbaka till Hammarkullen och ta tillbaka det till folket. Så det är det den här boken handlar om, men jag kan tala om att det var inte riktigt så det gick till. Jag kommer att läsa några olika avsnitt ur den här boken och kanske förklara lite emellan. Det första avsnittet utspelar sig när de precis har kommit tillbaka till Hammarkullen från Värmland. De har en gammal skrotig bil. Eftersom den är väldigt skrotig så har de tvingat en bilmekaniker som heter Sverker att följa med dem, för de hade aldrig klarat att ta sig ner till Hammarkullen annars. 2:30 på eftermiddagen rullar de in i Hammarkullen. De körde upp till torget för att handla det nödvändigaste. Det var folktomt. Det här är nog fan i mig det tristaste torget i hela Västsveriges arvar. Ja, skulle det annars vara Gullspång, sa Georg. Och där har du varit. Nej, sa Georg. Det är alldeles för krångligt för att ta sig dit. Och jag är inte säker på att de har något torg överhuvudtaget. Affären var stängd. Innanför glasrutan satt en papperslapp upptejpad. Stängt på grund av rån, stod det med rödpenna. Sverker tittade anklagande på Orvar och Katarina. Och hit har ni tvingat mig, sa han. Just därför kommer vi hit, sa Orvar och slog ut med armarna. Vi behövs här. Du borde gå in med teatern, sa Sverker. Just då fick de syn på en pojke i röd jacka över en grå hoodtröja. Han dök upp i trappan nerifrån fritidsgården. När han fick syn på gruppen utanför affären stannade han och spottade ut ett tuggummi. Vad glor ni på, frågade han. Katarina tog ett steg framåt. Abdi, skrek hon. Då sprack pojkens ansikte upp i ett leende. Ni är tillbaka, sa han och gjorde high five med Orvar. Det trodde jag aldrig. Jag trodde aldrig att några svennar skulle komma tillbaka frivilligt. Vi är inga svennar, sa George. Vi kommer från Värmland. Och jag har blivit mer eller mindre kidnappad, så Sverker. Nästa lilla avsnitt handlar om när Georg, som då saknar det här med att vara en framgångsrik affärsman som han var lite i den förra boken, tar en liten kvällspromenad på Hammarkulltorget. Vad fan glor du på, gubbjävel? Den unge mannen som just tagit emot pengarna från en av de andra vände sig häftigt mot Georg. Hans ansikte drogs emot ihop i en grimas som antagligen skulle se skrämmande ut. Georg glodde tillbaka. Ja, farfar, vi dealar. Och vad tänker du göra åt det? Ringa snuten, eller? Georg skakade på huvudet. Kan det där löna sig, sa han. Den andra såg ut som om han inte trodde sina öron. Men allvarligt, är det något fel på dig? Då borde du dra så fort din feta röv tillåter. Eller vill du kanske vara med? Georg flinade. Jag är rätt bra på affärer, sa han.
Men sån här skit befattar jag mig inte med. Den andra hade blivit röd i ansiktet. Han gick emot Georg och plötsligt såg han att han hade en kniv i handen. Georg stannade och viftade avvärjande. Men nu får du väl ta det lilla lugna, sa han. Jag är ju bara ute på en kvällspromenad i all enkelhet. Och torget är väl allmän plats. Killen stoppade ner kniven. Inte så här dags, sa han. Då är det vårt. Du är ta mig fan den första som vågar mopsa sig, sa killen. Har du aldrig hört talas om oss? Vad jag vet har vi inte blivit presenterade för varandra, sa Georg. Jag har hört talas om Camorran i alla fall, sa han. Fast jag tror inte att jag vet vad just du heter. Killen blängde på honom. Det kan vara skadligt för hälsan att säga emot, sa han. Det kan vara skadligt för hälsan att sälja den där skiten till småungarna, sa Georg. Plötsligt ryckte killen till. Men visst är du den där typen med kepsarna, sa han. Geo nickade. Den samma, sa han. Där ser du att man kan bli känd för annat än att jäklas med folk. Du är en av de där lantisarna som har flyttat in på 54, sa killen. Japp, sa Geo. Geo var namnet, och du? Killen teg. Innan han vände sig om för att gå drog han med fingrarna över halsen i en hotfull gest. Geo skakade på huvudet och suckade. Fuck you, sa killen. Jag förstår tyvärr inte utrikiska, svarade Georg och fortsatte lugnt framåt. Sen ska jag läsa ett litet stycke där det är Orvar och en liten pojke som heter Hadi och som är son till kvinnan som blir huvudperson i den här boken. Är med. Folkmassan började skingras. Två brandmän rullade ihop den sista slangen och en bastant Securitas-vakt hade fattat posto framför något för det som för några timmar sedan hade varit en dörr. Orvar försökte ta in förödelsen. Det luktade starkt av brandrök och de sönderslagna fönstren stod på vid gavel runt hela byggnaden. Snart var det bara han, vakten och en ensam pojkrygg kvar. Han kände igen den ryggen. Han gick fram till pojken och ställde sig bredvid honom. De var tysta en lång stund. Pojken sneglade på honom och Orvar såg att hans kinder var alldeles randiga av tårar. Ja, det är för jävligt, sa Orvar. Pojken nickade. Jag ska döda honom, sa han. Jag ska döda dem. Synd på ditt fritid, sa Orvar. Pojken blängde på honom. Jag skiter väl i mitt fritid, sa han. Men om du skiter i ditt fritid, sa Orvar, varför är du då så arg? Då lyfte pojken sin knutna högerhand, öppnade den och visade vad han hade hållit i den. Det var en bit av en gitarr och märkligt nog var den inte brandskadad alls. De har slagit sönder gitarren, sa han. De har pajat den bara för skojs skull. Orvar såg på pojken och på gitarrstycket och när han lyfte blicken såg han att hela marken var överstrålad av rester av det sönderslagna instrumentet. Kan du spela gitarr, sa han med förvåning i rösten. Stefan höll på att lära mig. Jag kan tre ackord. Men då får du väl låna en annan gitarr, sa Orvar. Pojken bet ihop tänderna. Stefan bara drog, sa han. Han lovade att han skulle stanna hos oss. Men han är precis som alla de andra. Han skiter i oss. Han har säkert fått en massa gullungar i Askim eller Torslanda eller något som redan kan spela gitarr och som inte strular som vi gör här ute. Orvar teg. Han får inte mer betalt för att han jobbar här heller, sa pojken. Orvar var tyst en stund. Om du ändå skulle vilja fortsätta spela har jag faktiskt en gammal gitarr där hemma. Det var länge sedan jag spelade, men jag tror att den duger fortfarande. Och den var ganska dyr på den tiden, har jag för mig. Pojken torkade sig i ansiktet med tröjarmen. Jag får ändå inte följa med främmande hem, säger min mamma. Klok mamma du har, sa Orvar. Men vi kan fråga henne,
och Katarina kan vara med som förkläde. Pojken såg frågande ut. Förkläde, sa han. Är det inte sånt som mammorna har när de jobbar i köket? Hos oss är det jag som jobbar i köket, sa Orvar. Katarina är mer förtjust i att läsa romaner. Och henne bor du ihop med, sa pojken. Det hade smugit sig in en ton av ogillande i hans röst. Ja, du, sa Orvar. Det blir inte alltid som man har tänkt sig. Och med tanke på dagen som är, så ska jag läsa en liten snutt av, i början på boken, där Rola, som är den här kvinnan som jag tycker det här är en bra symbol för, kraften som stiger fram ur betongen i förorten. Där hon ser några unga poliser. Hon är inte förtjust i poliser. De trakasserar hennes familj, de trakasserar ungdomarna i förorten, tycker hon. Och så kommer hon att tänka på något som hände i början när de kom till Hammarkullen. Och det är alltså 1994, och det är sant. Det hände då, på tal om det som händer idag. Hon ser ingången till Folkets hus som den ser ut nu, men samtidigt som den såg ut då, den första hösten sedan de flyttat in. Hon skulle bara ner och handla några saker på Konsum och hade med sig Rabi i barnvagnen. En stor folkmassa omgav huset, och när hon kom lite närmare såg hon att polisen hade satt upp kravallstaket rakt över torget. Hon gick fram till den närmaste polisen. Han hejdade henne genom att ta ett steg mot henne. Han var närmare en halv meter längre än hon. Nej, sa han ganska bryskt. Här får ni inte passera. Do you understand? Jag bor här, sa hon bara. Det hjälps inte. Ingen får passera. En ung pappa försökte tränga sig igenom med en liten flicka vid handen. Vi ska hem, sa han. Jag har hämtat henne på dagis. Det hjälps inte, sa polisen. Ni får ändå gå tillbaka och gå runt. Pappan stod kvar. Är det sant att ni är här för att skydda nazisterna, frågade han. Polisen blev röd i ansiktet. Han vände sig om. Johansson, ta hit hunden. Och ögonblicket efteråt sprang pappan och den lilla flickan därifrån med en ilsken schäferhund i hälarna. Det var då hon förstod att Sverige kanske inte var den fristad de hade drömt om när de kom hit. Det allra sista som händer i det första kapitlet är att det kommer några somaliska kvinnor, glatt språkande. Och när de ser henne så stannar de framför henne, tittar henne i ögonen och spottar på marken framför henne. Och så går de därifrån. Det är början på boken. Och slutet på boken kan ni själva få ta reda på om ni läser den. Tack så mycket.